Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom problemlösning med ekosystem. Med alla problemlösning så du måste kunna förstå uppgiften först. Det är den är viktigast av alla. Och sen lösa inte direkt. Du ska analysera, du ska förutse hur skulle du lösa. Men du ska inte lösa och skriva någonting direkt. Det är den som är många elever har gjort och det är inte så bra. Så skulle jag kunna titta på några exempel här så att vi applicerar vad vi har sagt. Det står här. Det är i rutan där vuxna 50 kronor, barn 30 kronor och uppgiften säger på en fest kom 200 personer som betalade totalt 7040 kronor inträde enligt rutan. Hur många vuxna och barn var det? Så det vet vi inte. Så vi kan väl säga att vi har vuxna. Kan vi säga som X och barn. Kan vi säga som Y. Okay. Eller ni kan använda, de andra använder så här, V för vuxna. Och B för barn. Det är inga problem. Okay? Jag ska inte lösa uppgiften, jag ska bara påbörja den och sen upp till dig att hur ska du lösa dem. Okay? Det är det som är viktigaste. Att man påbörjar och sen löser du genom den som du har lärt dig. Du har grafisk och algebraisk. Okay, det betyder att det är 200, så antal vuxna är det antal barn. Det är 200. Hur mycket kostar biljetterna eller inträdesavgift? För vuxna är det ju 50 varje person och sen 30 varje barn. Och fick de 7040 kronor. Då är det vårt, vad heter den? Ekonsystem. Så kan du lösa det nu. Okej? Okay? Och vi går vidare. Nästa, ett gammalt problem. Lyder så här, i en hage finns hönor och getter. Tillsammans har de 22 huvuden och 58 ben. Hur många hönor och hur många getter finns det i hagen? Det vet vi inte heller igen. Men vi har sådana här nyckelord som vi kan titta. Till exempel, hönor är därmed getter. Är lika med, hur många har de? Hur många huvud har de? Då är det 22. Men hönor har ju två ben och getter har ju fyra ben. Hur många ben finns det? 58. Så nu kan du lösa det. Vill du använda x och y istället så blir det x är därmed y är lika med 22. Och sen 2x är därmed 4y är lika med 58. Och du kan lösa den som du har lärt dig, antingen med additionsmetoden, substitutionsmetoden eller ersättningsmetoden eller grafisk. Okej, nästa. Summan av två tal är 52. Differensen mellan talen är 18. Vilka är talen? Så summan är addition. Differensen subtraktion. Så vi har x addera med y. Det vet vi inte. Två tal. Det vet vi inte vilka då. 52. Differensen är ju 18. Och det är så lätt att lösa den också. Okej? Så blir inte är att jag har inte löst dem. Det är inte den som är svåraste. Det svåraste är att hur man hittar dessa ekosystem. Okej, nästa eller sista. Olle ska köpa en ny tvättmaskin. Det billigaste alternativet är tvättmaskin. Plus installation för 7500. Så vi har maskin plus installation är lika med 7500. Men om man istället väljer en maskin som är 20% dyrare, alltså 20% dyrare betyder att du har istället bara 100, du har 120 istället, därför det är dyrare maskin. Det är dyrare maskin.
Adaramad. Det blir billigare, 30% billigare. Det betyder att jag ska betala bara 70% av inställningen. Okej? Installationen menar jag, inte inställningen. Det kostar 8500. Vill du göra det med X och Y så har vi X plus Y är lika med 7500. Och sen den andra är 1,2X. Är därmed 0,7Y är lika med 8500. Och det är den. Hur du löser den. Så det är bra om du kan göra det själv. Och sen gör du de finns på 115 till 117, 21, 26 till 21, 37. Och några av dem som jag har gjort nu, jag har påbörjat, finns på finns i din bok. Till exempel gammalt problem är 21.32 och sen om Olle är 21.36. Resten är ju exempel som finns i boken som du kan följa med. Om du har inte sett min att lösa ekvationssystem med additionsmetoden och ersättningsmetoden så jag rekommenderar. Du hittar dem i playlist om du går till playlisten. Kan? Ja, och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!